USA har drabbats av Stieg Larsson-feber. Vi har sålt ungefär 90 miljoner millenniumböcker. Han har skrivit 3 bra deckare, visst. Men Stieg var någonting helt annat. Han borde bli känd för sitt arbete med att kartlägga högerextremister och nazister. Stieg! Stieg's view was that they should be dragged into the daylight, put under the microscope and exposed. På ett sätt så jobbade ju Stieg som en underrättelseagent, samla information om en politisk miljö, vilket inte är så lätt när vi har att göra med en politisk miljö som helst lever i skogarna. Han ville att vi skulle vara med på hans projekt och att starta en tidning där man skriver om de här organisationerna. Det hotet som Stieg levde under, det trodde aldrig jag skulle drabba mig. Expos tidigare medarbetare utsattes för ett bombattentat för 2 timmar sedan. Jag orkade inte riktigt leva under de här hotbilderna och då ville inte jag vara med längre. Rebels 100% din kommer ju jävla hitta.